Hej! Idag så ska jag och Emmy och våra mammor fara till stan. Och vi ska äta på Kina restaurang och vi ska se en musikal med Yohio och Nanne Grönvall. Och vi ska se Snövit. Så alltså hela den här helgen kommer vara helt så här galet. Alltså vi kommer ha jättemycket att göra. Så idag då ska vi, som jag nyss berättade, fara och se musikal och så. Sen imorgon då har vi gymnastiktävling och jag dansuppvisning. Och då tänkte vi vlogga imorgon också. Och sen på söndag så har vi gymnastikavslutning och uppvisning. Så vi tänkte göra lite vloggar i helgen. Så, ja. Ni ska i alla fall få hänga med så. Vi kör! Nu ska vi hämta Katarina och Emmy. Nu är vi på Shanghai. Nu ska vi till Statoil. Ja, det är tvärs över så. Vi ska ha godis! Här är det sen tror jag. Ja. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. På det här nedre änden. Eller du får ta kort på alltihopa. En mäktig kung och en underskön drottning som levde lyckligt tillsammans. Prinsessa är född i denna dag! Oh! Hennes hy är vit som snö! Oh! Hennes hår är svart som emerald! Ja! Vad är den förbaskade spegeln? Spegel, spegel i handen där. Säg som vackrast i landet är. Kom nu, annars får jag massa skäl. Min vilja är stark nu. Jag vet vad jag måste göra. Jag är glömaden. Jag är mer än kapabel att ta min chans i livet. Det är sagt och skrivet. Yeah.
var jättebra. Jag tyckte om dvärgarna. Konrad, ett parti nu. Nu så har jag varit hos Emmy och jag fixar min frisyr inför imorgon eftersom jag ju är dansuppvisning innan, så jag hinner inte så här, göra frisyren borta på tävlingen. Så Katarina gjorde den på mig nu och nu ska jag hem och klockan är asmycket. Och jag följer henne en bit. Nej! Hoppas ni gillar den videon, om ni gjorde det för att gärna gilla, kommentera eller prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hejdå! Hej. Alltså jag sitter och redigerar videon nu och jag tänkte bara säga en sista grej. Och det är att jag vet inte om det här kommer bli såhär dagsvlogg. Såhär att jag lägger upp en vlogg idag, en vlogg på lördag och en vlogg på söndag. Det kan hända att lördag och söndag hamnar i samma vlogg och kommer upp typ på måndag. Vi får se om jag har tid. Så ja, men vi ses imorgon. Kanske.